uppfattar din tystnad som att du fortfarande inte vill svara på frågor. Jag svarar gärna på frågor. Jag ska bringa klarhet i hur det kom sig att jag åkte till Gossberg för att försöka döda min far, Alexander Salashenko. Det var ingen fråga, det var ett generellt påstående där du föregrep mitt svar. När jag kom till Sankt Stefan så försökte jag förklara för honom vad som hade hänt. Men han påstod att jag fantiserade. Och som bestraffning så bältades jag. Blev allvarligt skadad. Och jag hävdar att detta är försök till mord. Vilken är din uppfattning? Det där var två påståenden. Vilket av dem vill att jag ska ha en uppfattning om?